Nästa aktie det är BIB Instruments och där satte jag en trea förra gången. Det kommer siffror nu den 26 november i början på nästa vecka alltså. Jag satte en trea förra gången och sa att det är väldigt bra om 7,90. Då var vi alltså, hur ser jag, 23, där 17,20, här borta var vi någonstans. Då sa jag att det är bra om 7, eller var vi där uppe, ja, just det. Bara om 7,90 den här nivån håller. Om den inte gör det och vi får nya lägre pivottoppar och bottnar så är det stor risk för tilltagande säljtryck. Sen har då dessutom den här stödnivån som vi hade här borta vid 7 kronor punkteras. Därför tror jag att jag har haft den som en bubblare. För därför, i och med att jag har markerat den här nivån, så har jag säkert haft den som en bubblare. Och nu har även 7 kronor punkterats. Nya lägre pivottoppar, nya lägre lågpunkter. Och siktet är nu inställt på 5 kronor. Jag ser inte några tecken på att köparna är på väg tillbaks. Jag satt en trea förra gången. Jag har sänkt det till en tvåa, vilket innebär att jag tror att det är risk för fortsatta nedgångar.